Hej och välkomna till Linet, det är oss med Johan. Idag har vi en liten kortare video, vi ska nämligen kika på den nya legenden. Det här är uppföljaren till Microsofts IntelliMouse Explorer 3.0 och den här heter Microsoft Classic IntelliMouse. Grund och botten väldigt lik sin föregångare, men vi tänkte kolla lite närmare på den, gå igenom utsidan och se vad de faktiskt har förändrat. Om vi börjar med öppenbara så har vi den här klassiska lilla, ska man säga, vågen som går in. Vi har två stycken knappar, vänster höger klick. Fortfarande separerade, väldigt uppskattat. Scrollen är ny, är ganska lik men den är ny. Ganska rejäl klick på varje och väldigt tydlig klick. Kan höra mot micken kanske. Vänder vi på den så ser vi att vi har mer gummiaktigt ytskikt här. Ger bra fäste för tummen och vi har använt den här ett tag för det här är ett testexemplar så vi gick ganska tidigt. Och det har funkat väldigt bra, det ger bra friktion för tummen. Sen har vi också två stycken nya knappar här. De här känns mycket bättre än på gamla Explorer 3.0, mycket mer solida och tydligen så har de fäst de här knapparna på övre delen av, man säger, mot denna snarare än att den är från botten. Vilket ska ge mycket bättre livslängd och den känns mycket bättre. En tydlig visuell skillnad har vi här bak. Här stod det ju Microsoft förut, nu är det en Windows-logga, lite subtilt. Den här röda sköna plastpluggen är borta och vi har istället en lite mer subtil historia. Det är fortfarande LED-ljus fast det är vitt. Och vi tänkte släcka ner nu och visa hur det ser ut när det är igång. Nu har vi kopplat in musen och dimmat ner lite. Och vi tänkte visa hur den ser ut i helt mörker. Så om ni följer med ut i mörkret här så ska ni få se. Lyser ganska bra men ändå subtilt, vilket vi uppskattar. En annan lite rolig funktion som jag inte har en aning om varför den finns är denna. När man vänder musen upp och ner så dör ljuset. Och det är ju ofta man gör det så det är bra att den här funktionen finns. Här som ni ser när det är avsläckt så är det... Egentligen ser ut som helt solid plast, men är alltså lite genomskinlig. Så när man sätter ner den igen så kommer den dimmas igång efter någon sekund. Och du kommer kunna se din mus igen. Under till så har vi nu solid, det är alltså inte genomskinligt längre. Här sitter ju sensorn. Det här är en BlueTrack-sensor, inte helt olik den förra vad vi förstår, 3200 dpi. Så det är ingen riktig gaming-sensor. Men många uppskattar ju den här för att den inte är så precis och är lite, har en lite speciell känsla. Så ut efter den här riktig gaming med högsta precision så är det inte den här du ska leta efter. Men det är fortfarande en ganska skön optisensor. Sen så har vi fyra små kuddar här för att glida bra. Som ni ser är de lite slitna. Vi har nämligen haft den här på kontoret ett bra tag som vi sa tidigare. Och det är många som har testat denna. Och alla som älskar den gamla älskar också den här. Sist men inte minst så kan vi påpeka att det är USB på denna. Vi har också en väldigt tunn och fin kabel, gummerad. Som också känns ganska rörlig i sidled. Vi har använt den här ett tag som sagt och det har inte känts som att den tar emot särskilt mycket. Vilket är ett stort plus för vår del. Och det här var egentligen det hela. Det är inte så mycket mer att gå igenom med en sån här mus för den är så lik sin föregångare. Den här känns minst lika bra som den klassiska Explorer 3.0. Det är en oerhört skön mus, särskilt för mig som har större händer. Tycker också att den är väldigt snygg. Stilren, fem knappar, tre programmerbara. Passar för de flesta skulle jag säga. Däremot så är det ju inte en gamingmus på det sättet även om många använder det till det, vilket är värt att tänka på. Sammantaget så har de inte ändrat så mycket, de har bara förbättrat ett redan välfungerande recept. Jag personligen tycker det här är en riktigt skön mus. Utseendemässigt så är det klara förbättringar mot föregångaren och jag tror fans som tyckte om Explorer 3.0 kommer tycka om den här minst lika mycket. Och detta var Johan från Linet. Vi ses i nästa video. Hej då!